har kommit så mycket folk hit för att bevittna den här härliga matchen. Vi ska presentera de olika aktörerna den här lördag eftermiddagen. Team P812 som spelar i blått idag ställer upp med följande lag. Nummer 1, Johnny Talberg. Nummer 2, Anton Jettmy. 3, Johan Sund. Nummer 4, Gustav Gustafsson. Nummer 5, Alexander Ledin. 6, Per Inge Karlsson. Nummer 7, Fredrik Götlin. Nummer 8, Robert Egefalk. Nummer 9, Jimmy Sultan. Nummer 10, Andreas Ledin. Nummer 11, Dennis Rosko. Nummer 12, Albin Stannison. Nummer 13, Oskar Björnram. 14, Johan Stannison. Nummer 15, Daniel Schwerin. Nummer 16, Kalle Holmqvist. Som verkar vara en stor publikfavorit. General manager, det är Sven-Inge Karlsson. Och coach, förstås, Ulf Schwerin. RP 1953 Boys ställer upp med följande lag. Nummer 1, målvakt Jonas Eriksson. Nummer 2, Mikael Tagesson. Nummer 3, Mats Blomberg. Nummer 4, Gustav Hjärtmyr. Nummer 5, Johan Grumman. Nummer 7, Yilmaz Alp. 8, Göran Ovenäs. 9, Jimmy Larsson. 10, Jimmy Högfeldt. 11, Johan Wikström. Nummer 12, Niklas Andersson. Evigt unge. Nummer 13, Mikael Berg. 14, Fredrik Johansson. 15, Niklas Hjälpin. 16, Robert van Hannarkus. 7, Peter Stolt. 18, Stefan Eriksson. 19, Janne Wennlöv. 22, Fredrik Mårtensson som också är målvakt. Och så har vi då tre stycken lagkaptener. Nummer 77, Jonas Persson. Nummer 79, Patrik Persson. Och slutligen nummer 84, Niklas Persson. Läkare och massör Christer Ödfors. Materialare Jerry Westersson. Players manager Per-Åke Rosell. Och general manager Christer Wikström. Och huvudcoach Conny Rudström. Vi har givetvis domare också så att allt ska gå rätt till. Assisterande domare Fredrik Ahl. Tillsammans med legendaren Hasse Larsson. Och huvuddomare det är Per Hoffner. Vi kommer också att utse matchens lirare i respektive lag givetvis. Och nu har stunden kommit. Vi ska lämna över till en av kaptenerna i RP 1953 Boys. Det är Johan Persson. Jonas har hetat i 35 år, men det går bra ändå. Hej på er allihopa, jättekul att det har kommit så många. Jag tror att det är publikrekord för i år. Men det är klart, det är mycket släkt i den här stora truppen, så det är bra. Jag vill bara kort rikta tack till några stycken. Först Ola Hedqvist som står bakom här, som har roddat mycket ihop med oss. Röder, Ulf Sverin, också hjälpt till mycket. Jag vill tacka Sundqvist Metall, pappas arbetsgivare som har sponsrat med matchtröjorna, matchstället. Samt ett stort tack till Bob Sundqvist som har skänkt en stor peng till både tröjor och till hjärtstartaren. Bob Sundqvist är pappas förra chef, ett stort tack. Ska inte dra mer än så. Många som är till. Tusen tack. Vi ska se till, eller försöka, att vi får en rolig match här ute och att vi vinner. Så att det ska vara mycket glädje. Jag hoppas ni hejar på mycket. Och
Jag vet att farsan tittar ner på oss. Och... undrar vad fan vi håller på med. Så att vi tar ingen tyst minut, utan vi tar en spontan applåd för Roger Persson. Tack Jonas! Det kommer att bli lagfotografering innan vi startar igång matchen, så att vi ber lagen ställa upp för lite plåtning.